Man behöver inte hålla på och krångla mer än så här. Det viktiga när man väljer en plats för sina toabesök är att man går iväg en ganska bra bit från leden och inte bara liksom några steg utan liksom ta en rejäl promenad ordentligt, säg 50 meter bort från leden. Och sen när man har gått iväg en bit och hittat en bra plats så bör man kolla sig omkring lite grann så att man ser att det inte är något vattendrag som går precis bredvid. För man vill ju inte att bajsbakterierna ska hamna i det vatten som någon annan kan tänka sig vilja dricka senare till exempel. Alltså, man behöver ju ha med sig en spade ut helt enkelt. Här är en vanlig trädgårdsspade med ganska så här rejält metallblad. De är ju lite tunga, så det, ska man gå en längre vandring kan ju det ta emot lite. Det finns specialspadar också som man kan använda. Tanken är väl att liksom få till liksom en tuva, en grästuva som jag liksom kan välta upp och sen välta tillbaka helt enkelt. Så att det inte syns. Den här gropen ska ju vara helst liksom ett par decimeter djup så att man kommer ner ordentligt i marken och kan sedan lägga tillbaka locket. Nu har jag då grävt en liten grop här som är ungefär ett par decimeter djup. Nu gäller det bara att sätta sig över den här gropen helt enkelt på huk och försöka pricka av så att det hamnar i gropen helt enkelt. Det här toapappret som jag sedan har använt, det är man ju sugen på att lämna här i gropen också. Gör helst inte det utan ha med en plastpåse. En hundbajspåse kan man ha, jag har en fryspåse här bara. Så man liksom tar sitt använda toapapper, kan vika ihop det lite snyggt och ta med sig det hem. Man kan ju tänka att toapapper förmultnar, det är papper. Men till exempel i en fjällmiljö, en karg fjällmiljö, så gör det inte det. Det tar väldigt, väldigt lång tid för papper att förmultna. Sen har man ju ofta kanske våtservetter också om man tvättar av händerna efteråt. Och det är superviktigt att det inte hamnar i gropen, för det är ju plast i. Så det försvinner ju verkligen aldrig i naturen. Så den måste verkligen, verkligen hamna i soppåsen när man är hemma.